Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Varmt välkomna till Kamratgården. Det är dagen innan matchen mot Åtvidaberg och vi har en eminent gäst på plats, Thomas Olsson. Välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Bra, mycket fotboll. Hade match igår, 7-0 med U19. Så idag mår vi bra. 7-0 på Degerfors. Vi spelar mot Degerfors på Skatos. Vår klart bästa match för säsongen. Så vi tränare var nöjda och spelarna också. Härligt. Mm. Det är sjunde säsongen för dig nu i IFK Göteborg, nu som tränare. Hur är det att vara tränare? Ja, man la väl av lite för att man var lite trött på fotbollen. Så fick man det här jobbet och jag kan säga att det aldrig varit så mycket fotboll som nu. Det är mycket att vara tränare. Man har alltid saker i huvudet, ska planera, så man är lite ansvarig för resor och domare och planer och sånt. Så att, som spelare så kom du, körde dina 2 timmars träning och sen gick du hem. Och jag har fått mycket större respekt för dem som jobbar runt laget under de här månaderna som jag tränar. Du får en annan insyn på vad som händer och kanske telefonsamtal här och var. Och... Ja, du får ju vara tillgänglig för vi är ändå 20 spelare som vi är ansvariga för. Så att, och man är inte bara fotbollstränare för dem utan man får hjälpa till med lite av varje. Och de har mycket med skola och de har mycket med de har flyttat hit och behöver hjälp. Så att vi fotbollstränare kanske är hälften och sen... Man hjälper till med lite psykologi och lite kurator och lite sånt. Ja. Jag tänkte på när du fick frågan om att bli en av ledarna på utruppen. Var det ett svårt beslut eller hade du mentalt förberett dig på att du ville bli tränare framöver? Ja, det var ett svårt beslut för att jag kände mig ganska pigg och jag har inte spelat så mycket här så var jag sugen på att kanske spela något år till. Men samtidigt kände min framtid är ju inte på plan. Det här var ett tåg som kom nu. Och jag fick ju ett 3-årskontrakt här som heltidsanställd i ungdomsleden. Så antingen skulle jag hoppa på det nu. Och med den satsningen som Blåvitt gör med A-laget och Kamratgården här. Så jag ville vara med där. Spännande. Mm. Du har ju nämnt det redan vad du gör lite grann. Men du kan ju förklara lite grann vilka lag du är med och coachar och så vidare. När det gäller matchning så coachar jag U21 med Magnus Edlund. Som är ansvarig för det och jag assisterar honom. U19 är ju mitt huvudjobb om man säger. Träning och match tillsammans med Jens Wåhlmark. Sen har vi fotbollsgymnasiet 3 pass i veckan via Katrinelunds fotbollsgymnasium. Mm. Där kör vi morgonträningar måndag, onsdag, fredag. Så att det är 3 olika verksamheter som är involverade. Det låter som det är fullt upp utan tvekan. Det är mycket fotboll just nu. Härligt. Det har ju varit ganska bra, eller bra tycker jag. U21 har ju 3 segrar, 1 förlust och juniorallsvenskan är det ju 2 av varje. Är det okej resultatmässigt? Ja, det tycker jag. Framförallt U21 tycker jag att det beror på lite hur A-laget spelar. Det är ju lite anpassat vilken styrka vi har på laget här. Men det har varit en bra blandning där av våra spelare från utruppen och de som kom från A-laget. Så de matcherna har varit jättepositiva. U19 har vi gjort 2 jättebra matcher och slagit Häcken och Degerfors i väldigt bra prestationer. Sen har det varit dippar där med 2 förluster också mot Helsingborg och Mjällby. Mm. Det var inga bra matcher och då så hade det varit lite fram och tillbaka. Jag hoppas att U19 att vi kan sätta laget och bli bättre framöver. Jag tänker på det, alltså spelarna på de här U19 och även U21, de spelar ju båda lagen, men hur tror du de ser på dig som spelare, alltså, eller som ledare nu då, för du har ju trots allt varit på den högsta nivån här i Sverige. Vad tror du kan vara med och bidra med? De vet att jag spelar, de vill ju till A-laget och de vet att jag har spelat där och vet vad som väntar där. Så man kan komma med små tips och framförallt att de spela på ett sätt som kan ta dem upp till A-laget. Kanske inte spela på ett sätt som funkar i U19 utan de tänker sig själva och spela en högre nivå. Mm. Vad är min identitet som spelare när jag kommer upp i A-laget? Att man sätter den så tidigt som möjligt. Att man hittar sin position på plan, hittar sitt sätt att spela som kommer ta dem hela vägen. För det är det som är målet med hela verksamheten för oss.
Och då handlar det också om egenskaper för de här spelarna. Vad ser du som de viktigaste egenskaperna för att lyckas hela vägen? De viktigaste egenskaperna är det dagliga jobbet. Att man inte svävar iväg. De lever i en jävligt tuff miljö här. De blir valda. Man ska bli vald varje vecka i stort sett. Mm. Och det är uttagningar till U21 och uppflyttningar och träna med A-laget. Och det är en väldigt pressande miljö för dem. Mm. Och det gäller att bara fokusera på sin träning och göra det man ska varje dag. Och sen lyssna inåt, vad ska jag göra för att utvecklas? Att man inte fokuserar på hur tänker tränare och hur ser de på min framtid i klubben och sånt. För det tar bort energi från det du ska göra. Och där kommer ju psykologen Thomas in ibland då. För det är klart att funderar de för mycket så gäller det för er att kliva in och vara med. Jo, men det är så vi får stoppa när man märker att om det är någon som får ett negativt besked att man har inte råd att tappa en veckas träning för att man är deppig då, utan det är bara att skaka av sig och sen se till att man är med nästa vecka istället. Och där försöker jag föra in att de inte grubblar för mycket utan bara jobba med sin utveckling. Det är ju du och Jens på utruppen och så har vi ju Edlund och Stare på återuppen. Hur kan du beskriva ert samarbete? Ja, väldigt tätt. De är väldigt involverade i vår verksamhet. De har koll på vad vi gör på våra matcher, våra träningar. De vill att det vi gör på våra träningar, eller det A-laget gör på sina träningar, ska gå igen i vår träning. Mm. Så att det är samma instruktioner, samma typ av träningar. Stara har ju fört in en lite mer, lite kortare, intensivare, lite mer köra mentalitet. Och den ska vi föra in hos oss också. Att när vi tränar så är det start och stopp. Och då är det full patte från början där. Man ser ju på staden när man tittar på träningarna, det är mycket energi och så. Känner även ni i utruppen att det smittar av sig även ner på er som ledare där? Jo, det gör det. Och sen, ja, framförallt, han kommer ju från... han är ju en helt ny person och en ny röst och nya egenskaper. Och det gör att hela verksamheten känns ju fräsch på något sätt. Och jag tror... Och sen det här med att A-laget har bantat sin trupp är ju jättepositivt för vårat. Vi har ju tre spelare här från utruppen som är i stort sett permanent tränar med A-laget. Och det plus att U21-matcherna så har vi ju minst halva startelvan är från utruppen. Mm. Normalt sett. Och det, om jag jämför med förra året så var det var egentligen stängt för att A-truppen var så stor med etablerade spelare. Så det gör ju att våra spelare är på väldigt bra humör. De känner att det öppnar dörrar uppåt. Det är ju kanske inte många tänker på. Det är ju faktiskt bara 17 utspelare tror det är A-truppen. Mm. Och det gör ju att det fylls på underifrån, på träningar, på matcher. Det måste ju vara ändå mer utvecklande i år än tidigare år. Ja, absolut. Och det är där de behöver. Att de behöver, man kan prata och man kan säga där vad som väntar och sånt. Men när de kommer upp och känner vilken nivå det är, så det är då man lär sig. Det är utvecklande. Mm. Absolut, att spela de här lite tuffare matcherna och man känner att vad som funkar där, om man säger. Mm. Att det är en tuffare miljö. Om vi kliver vidare på nu in på A-truppen. Hur ser du på den blåvita starten på Allsvenskan? Nej, det är ju förvånande att man följde laget under försäsongen här. Så att jag var ganska övertygad om att det skulle gå bra från början. Tyckte de var väldigt bra förberedda och redo. Men sen är det ju under en match, det kan hända saker. Domare inblandade och motståndare kan göra en bra prestation också som gör att det inte blir resultat av det. Mm. Men samtidigt så är det ju kvalitet vinner i längden och det finns otroligt många bra spelare. Man ser det på träningar. Så jag har ju spelat i Allsvenskan i 12 år. Jag har faktiskt inte sett en sån kvalitet som de har på sin träning just nu. Oerhört spännande att höra. Ja, de är två och de har perfekt balans mellan när de spelar två elver i stort så kan de få ihop som är Allsvensk nivå på. Och där alla, när de har fått in den här energin av att det är nytt och fräscht och alla får en chans att visa upp sig. Det är där man vill ha det här drivet i gruppen. Nu blev det ju egentligen en seger senast mot Häcken. Vad tror du den betydde för hela truppen? Nej, men det är klart att det förr eller senare så måste det ju lossna. Och det låg i luften att vi skulle få lite flyt mot Häcken här. Och nu fick vi den tre poängen och sen kan man gå vidare och få ett rejält lyft här, tror jag. Vi har två raka hemmamatcher och förhoppningen är att man vinner båda och sen är man med. Mm. Ja, härligt. Nu är det dags att träffa en kille som absolut var med och bidrog till segern senast mot Häcken. Det har varit vårt dilemma. Det var första halvlek mot Häcken.
lika väl som de andra matcherna så har vi börjat knackigt och inte fått igång. Men vi har ägt mycket boll, men vi har inte skapat något och det var tillknäppt och så här. Och så bestämde vi oss i andra halvlek, vi har ingenting att göra, vi bara ut och köra. Och så gick vi ut och så vände vi det och jag tyckte att vi förtjänade det. Samtidigt hade vi lite tur med Waris skott i stolpen, men vi förtjänade dem eftersom vi har fått så många domslut och många grejer mot oss. Jag tänker på, du själv har du börjat producera, det är mål i två matcher idag, nu känns det som att det har lossnat. Nej, men det är som sagt, alltså för mig, jag har aldrig funderat det här med poäng och poängspelare. Jag har alltid vetat att jag har varit en duktig spelare, men det gäller att ta vara på chanserna man får och jobba hårt. Och jag har aldrig funderat på det. Och jag, som jag har sagt tidigare, jag tycker inte att jag har varit bättre än vad jag har varit tidigare. Det är bara att jag har gjort mål och då syns det mycket mer. Men jag tycker att som förra säsongen gjorde jag det ändå rätt bra, men jag gjorde inte så mycket poäng. Men det kändes ändå bra för mig själv och det är det viktigaste och det känns bra nu också. Men vi som är på sidan tycker ändå att man ser att Tobias Anna då har lite mer och bättre självförtroende. Det kommer väl också med prestationerna? Ja, du som målgörare, du vet ju det. Gör du ett mål så får du självförtroende, självklart. Alltså man blir lite tryggare i de där situationerna framför mål och man vet att man har gjort mål. Då smäller man på lite hårdare och så. Det känner jag att jag kände mot tecken. Annars hade jag kanske tvekat i det läget, men då visste jag det är bara att skjuta och så sitter den. Nu är det match imorgon. Hur känner du formen på laget nu? Ja, men det är självklart, det är positivt. Vi kommer från en trepoängare senast. Och det gäller för oss att bara fokusera på nästa match och gå ut och köra. Så vet vi, kommer vi upp i normal standard så vinner vi en sån match. Men samtidigt så måste vi vara mjuka och spela våra spel och vara kompakta och försöka och vara effektivare när vi är inne i box. Ja, Thomas, där mötte vi Tobias Sand. Han säger att laget är på G. Är det din känsla också? Ja, det känns som det är lite luft under vingarna och det är många spelare som känns som de är i form. Och det är viktigt att få igång de här, Tobias Hanna är en sån spelare som kan lyfta rejält när det gäller assist och mål. Och det är sån spelare som kan avgöra det. Nu är det ditt kära Åtvidaberg imorgon på Gamla Ullevi, för det är du. Det är ditt kära Åtvidaberg. Det är min moderklubb och ja. Mitt hjärta finns där, ja. Och du var med och spelade upp dem i höstas. Mm. Du nämnde det förut lite tidigare, men jag hade en fråga. Fanns inte tanken att fortsätta och vara kvar där? Det var 50-50 faktiskt. Jag trivdes. Det var mycket nostalgi för mig att komma hem. Och jag tyckte laget spelade... Jag ville ha lite roligt att spela fotboll i slutet. Och det fick jag i Åtvidaberg. De har ett positivt spel. Och det är en fantastisk liten klubb med små resurser som har skapat en bra sammanhållning. Och en bra verksamhet som gör att de är i allsvenskan. Det är rätt ofattbart egentligen med de resurserna som finns. Så att jag var lockad att spela ett år till kanske, men då hade jag fått tacka nej till det här och det var jag inte vill att göra. Nej, det är vi glada för att du är här istället. Mm. Jag tänker på Viktor Prodell, är ju faktiskt ledare av skytteligan just nu med 5 mål. Vad är det för spelartyp? För han var ju där också förra året. Ja, det är ju en fysisk stor spelare som... Framförallt en väldigt bra avslutare. Och han är i form just nu. Och det ska inte underskattas som får. Han är van att göra mål och han får ett läge så sitter han ofta. Jag tycker Åtvidaberg är faktiskt i allsvenskan där laget som kanske använder sina anfallare bäst. Mm. De har väldigt Magnus Eriksson och Oskar Möller som kan komma in. Alla de tre åsättrycken som spelar är väldigt delaktiga i OFF-spel och de är målskyttare allihopa. Ja, för Magnus Eriksson, 2 mål också. Men är du överraskad över Åtvidabergs start? Nej, det är jag inte faktiskt. De har något som är unikt i allsvenskan. Det här bekymmerslösheten och den här glädjen att spela allsvenskan. De tycker det är skithäftigt att komma till en allsvensk arena. Och det, i storklubbar så är det inte den på samma sätt. Och det är mer tryck och förväntningar från fans, media. Större klubbar, styrelse och sånt, och den finns inte i Åtvidaberg, utan det är bara, vi går ut och spelar. Och de vinner mot Gävle med 6-1 är ett exempel, de leder med 3-0. En större klubb kanske bara stängt matchen och spelat av, de bara, oh, det här är kul, nu spelar vi vidare och sen blir det ett par mål till. Det sitter den pressen heller, nej, alltså. Man känner inte det, finns inga ryggsäckar. Nej, och jag tror det är som kommer hålla dem kvar faktiskt. Fasta situationer får vi väl se upp med imorgon också, då tänker jag på Christian Bergström. Ja, det är han ett vapen och alltid varit. Och han har en fantastisk kvalitet med sin vänsterfot. Och han slår dem om och om igen på samma ställe. Och det är väldigt bra servar.
Om vi tittar på de fem senaste matcherna, eller fem första omgångarna blir det ju, så man har slått Örebro, man har slått Gais, man har slått Gävle. Man börjar som med tre raka segrar och sen blev det två förluster. Det innebär att trenden kanske inte är så bra just nu. Nej, det är klart att de kommer att vara där nere så att det hela säsongen, men de fick en bra start och det kommer de att nytta av, för det kommer gå lite fram och tillbaka beroende på form på dem. Men de har en bra startelva om de är friska. Mm. Och en sån här liten klubb kan inte ha samma bredd, så att de kommer bli drabbade av avstängning och skador som gör att de kommer tappa. Men sin startelva, som jag säger, framförallt offensivt, så är de farliga för vilket lag som helst. Det är ingen slump att de gör. År efter år så ligger de och gör de mest mål. Om man räknar in både Superettan och Allsvenskan så ligger de i topp där. Så kikar vi på Blåvitts fem matcher så ser vi ju trots allt att trenden är till Blåvitts fördel är, för Blåvitt börjar med två förluster och sen har det varit kryss, kryss och en seger. Så att trenden är på rätt håll, känns det som, för Blåvitts del. Ja, och det känns ju som, nu kanske man inte tänker på press och sånt, utan nu börjar rytmen komma in i Allsvenskan och då tror jag de bästa lagen kommer börja röra på sig rejält. Och man kan se vilka lag som kommer vara med till slutet där. Om man kikar på tabellen så är ju faktiskt Åtvidaberg på en fjärde plats, IFK Göteborg på en tolfte plats, men det hade man inte riktigt räknat med efter fem omgångar. Nej, och det är ju ointressant just nu. Det gäller bara, som jag sa, nu är det två raka hemmamatcher som vi ska vinna här, och det är 6 poäng. Och då kan ju tabellen se annorlunda ut, framförallt att det kommer in självförtroende i laget och att det kan rulla på. Elfsborg, AIK i toppen, är det förväntat? AIK är jag faktiskt förvånad över. Jag tycker inte de har samma nivå som Elfsborg, Göteborg, Helsingborg, Malmö. Tycker jag de fyra klart. Malmö är med där uppe också. Om vi kliver vidare lite grann. Segen senast. Vad tror du det kommer få för betydelse på planen imorgon? Det är ju självförtroende trots allt. Jag tror vi kommer se lite bekymmerslösare spelare som inte grubblar så mycket. Det finns inte så mycket frågetecken över form och sånt. Man vet att vi gjorde en bra match, jag är pigg i benen, vi vet hur vi ska spela. Och det är bara ut och köra liksom. Och framförallt när de har såna här träningar som de har haft den här veckan så finns det inga tveksamheter över vart vi står. Nej. Utan det är bara ut och trycka ner dem från början. Jag tänker på också att truppen är helt skadefri nu. Det spekuleras och pratas hela tiden att det är tufft om platserna, men det är väl precis så det ska vara. Och det är 17 spelare i A-truppen som vi sa tidigare. Det innebär att alla känner ju ändå att man är nära. Ja, och det, jag tror ändå att laget kommer sätta sig efter en hand vilka som kompletterar varandra bäst. Och det brukar göra. En framgångsrik säsong brukar man hitta en startelva som man känner är ganska tydlig. Och den, förhoppningsvis kan vi sätta den ganska snart, tror jag. Ja, vi tar och lyssnar med Micke Stare om hans tankar om matchen mot Häcken senast och även matchen imorgon mot Åtvidaberg. Det är klart att vi lever i en resultatorienterad värld och vi hade inte vunnit på fem omgångar, så det var väldigt viktigt för oss. Samtidigt så har jag känt en kontrollerad känsla i gruppen och vi har tränat på väldigt bra och vi har också gjort betydligt bättre prestationer än vad resultaten har visat. Samtidigt så är det en resultatorienterad värld och man ska vinna fotbollsmatcher, det här går ut på. Så att kontrollerad insats mot Häcken utan att det var någon världsmästarkänsla vid den matchen, men framförallt så fick vi resultatet den matchen. Nu är det Åtvidaberg imorgon. Vad är det för motståndare vi får se på Gamla? Nej, vi får ett lag som åker till Ullevi imorgon och tycker att det här är fantastiskt kul och mysigt. De har 9 poäng och gjort en hel del mål och de har fått en betydligt bättre start än kanske vad de hade trott själva. Och det är ett lag som har en offensiv metod, många offensivt skickliga spelare, bra på fasta. Så att vi ska se till att slå på dem där deras svaga sidor ligger någonstans och inte ge dem det utrymmet att spela den anfallsbollen som de vill. Ja, det fick ni höra Micke Stares tankar om matchen imorgon. Och Thomas, Micke, han säger ju faktiskt att precis det du nämnde förut, att Åtvidaberg ser det här som hur roligt som helst att komma och få spela på Gamla Ullevi. Ja, framförallt de har redan 9 poäng. Och det är nog mer än vad de räknar med så här långt. Så att Göteborg är en bonusmatch för dem. Det finns inget förlora för dem här. De kommer komma in mycket folk på läktarna, stort intresse utifrån. Komma till Gamla Ullevi där, det är en jättegrej för dem. De är inte vana vid det. Hur tror du, eftersom vi pratade om tidigare, att det inte är så mycket press på dem, tror du man
går ut precis som man spelar på hemmaplan, eller är det ett lågt försvarsspel? Ja, de kommer ha respekt för oss. Och ofrivilligt eller inte så kommer de säkert bli tillbakatryckta och sen låta tiden gå. Jag skulle gissa att det blir lite som Norrköping hemma matchen, att vi kommer trycka ner dem rejält, mycket bollar in i straffområdet. Sen gäller det att vi får ett mål på det. Mm. Så att inte tiden går och sen att vi är i mitten på andra halvlek och så 0-0. För då kommer de tro att här kanske vi kan få med oss någonting och kanske börja tro igen. Så att, men som sagt, i över 90 minuter om vi spelar vårt spel så ska de inte kunna stå emot, det tror jag inte. Spännande. Ja, du pratar ju om spelet. Vad vill du se från de blåvita grabbarna imorgon nu för att det ska bli 3 poäng? Nej, att de släpper handbromsen och inte funderar. De vet att de är i stort sett bättre på varje position. Så att, och att det inte blir det här statiska, att man går och funderar på om jag ska vara här eller inte. Utan man släpper loss och börjar springa. Men är det lite så också när man släpper handbromsen, att det är då risken är för omställningarna, och där har vi betrabbade lite grann tidigare? Det tror jag överskattar. Bara du kan ju... Klart ska göra rätt saker. Du ska göra det mycket säger till dem, men du ska ju... Du får ju inte bli... Som, när du möter ett sämre lag. Skillnaden är att du går ner kanske och tror att du kanske inte behöver springa lika mycket. Och det är ju precis tvärtom man ska göra. Man ska ju gasa från början här och visa dem att vi är lika bra som ni trodde. Ett tips och resultat imorgon? Jag tror det blir 3-0. Till Blåvitt då, ja. Hemmalaget 3-0. Ja, det är rätt. Mm. Stort tack Thomas. Tack själv. För att du kom hit och lycka till nu med fortsätta jobbet på tränarna och ungdomarna. Mm. Härligt. Tack. Vi lämnar Kamratgården. Vi blickar mot imorgon avspark 16.00 på Gamla Ullevi mot Åtvidaberg. Ni är välkomna.